Idag så ska jag åka till Helsingborg och se Peg. Jag har på mig hennes tröja idag, Peg Pornevik. För vi hade inget bättre för oss i helgen, så då sa pappa att han kunde köra mig dit. Eftersom vi ändå inte hade något att göra, och det är Riks FN-festival och det är ju alltid kul att gå på. Jag gick även på den som är här i Varberg. För jag bor ju i Varberg, så jag gick på den i Varberg också. Om ungefär en halvtimme så ska jag åka och jag ska ha med mig en av mina kompisar då, som heter Sara. Ni vet nog inte vem det är. Jag har nämnt henne några gånger tidigare i mina vloggar. Hon kanske har synts i bakgrunden och sådär, men inte varit med så jättemycket. Men hon ska med också och hon bor jättenära, så vi kör nog bara förbi hennes hus tror jag och hämtar henne. Hon bor verkligen jättenära. Nu skrev hon: ska du vlogga idag? Frågar hon här. Ja, jag håller på att vlogga just nu, så att ja, det ska jag. Nu är vi framme i Helsingborg, som ni ser. Vi åker inte bil längre. Ni såg dock ingenting när vi åkte bil, för det är inte sådär jättekul att filma. Och klockan är ungefär 20:02 tror jag. Och klockan 3 så har Peg sin signering och jag ska gå på den. Jag har även gjort en skylt, om ni kan se här, det står Peg. Och så är det en golfpeg som är gul. Och en golfboll på. Med... En not på. Eftersom att hon sjunger så passade det med en not på. Så nu är vi på väg dit bort som vi ska då. Och vi vet inte riktigt exakt vart det är. Så vi får se om vi hittar. Och det var verkligen superkul. Hon signerade min tröja som ni såg och min skylt. Och så fick jag även ett så här litet kort med autograf på. Och nu står vi och kollar lite på så här tävlingar som finns här, så vi kollar på när andra gör tävlingar. Alltså vi trodde inte att det skulle bli så varmt idag, men det blev helt plötsligt jättesoligt och varmt. Men jag har halvt en keps här. Det är jättebra att dra med sig en skylt. Den är ju liksom inte tung, så det är inga problem att bära på. Och sen kan man skydda huvudet. Asbra, men vi är på väg ner till stan nu, för det är många timmar kvar tills själva konserten börjar. Konserten börjar klockan 7 och jag skulle tro att klockan är kanske typ 3:30, 24 någonting. Så vi drar ner till stan en stund. Nu har vi gått lite på stan, alltså vi kunde typ inte gå in i några affärer, för de stängde stan, alltså alla affärer i hela stan precis när vi kom till stan. Så det var lite typiskt, för de stängde klockan 4. Så vi gick åt istället. Och så har vi köpt slush nu också, som vi ska dricka. Yay! Och så sitter vi här då vid scenen, men det är 2 timmar kvar, så vi ska sitta här och vänta i 2 timmar och bara chilla, sitta lite med mobiler och sådär också. Snacka bara. Så får vi hoppas att de är riktigt grymma, de som uppträder idag. Nu tror jag bara det är typ 5 minuter eller någonting sånt kvar tills det börjar. Let's go.
somebody. So much to say, but I don't speak. Don't be the moment. I did it by the most. 4 years of trying to cross the country. So I hung up and went back to bed. Like I put this inside of my head. You said that we will always be. Without you, I feel lost at sea. No, fuck, I'm going out without you. I'm gonna tear this city down without you. Your mission is to spread love and pass it forward. Welcome to the movement. Nu sitter vi i bilen och vi ska åka hem. Konserten var jättebra. Det var fler bra artister här än vad det var i Varberg, när den var i Varberg. Jag vloggade inte då dock, men jag var där i alla fall. Och det var bättre artister nu, tyckte jag faktiskt. Alltså det har regnat, så mitt smink svider så mycket för att mitt smink har blivit så blött. Och så har det så här torkat in lite igen. Alltså det svider så mycket så att det ska bli så skönt att tvätta bort det. Man torkar inte bort smink, eller man kan säkert det också på något sätt. Men jag tvättar bort mitt smink. Och det var verkligen jättekul. Och Peg var asgrym, det var jättekul att träffa henne. Nu är jag äntligen hemma, yay! Jag tror klockan är 11 på kvällen eller någonting, jag vet inte vad klockan är. Men alltså min frisyr är ju inte vacker nu. Det har regnat också och mitt smink ska bli så skönt att få tvätta bort nu. Yay! Jag är så taggad på att tvätta bort det. Alltså jag har inte haft smink på typ nästan hela sommaren för att det har varit för varmt för att sminka sig. Och min hy har varit så dålig i sommar. Jag tror det har med värmen att göra att min hy har blivit så här konstig för att den inte är van. Alltså att man är inte van vid den här värmen, så att hyn hade blivit jättekonstig. Men i alla fall, det har varit superroligt idag. På signeringen så signerade Peg den här. Som ni kanske såg. Och så fick jag en sån här. Och här har då Peg signerat på. Och det är Riks FM kort. Det står Riks FM bäst musik just nu. Du är bäst just nu. Så att ja. Och hon signerade även på min t-shirt igen. Och hon bara, då ska vi, jag tror hon sa typ att få se var det får plats nu eller någonting. Eller så sa jag det, jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Alltså snurrig människa, det är jag, kan man väl säga ibland. Typ som idag. I alla fall, och så signerade hon. Och så kom vi fram till att snart får det nog inte plats så mycket mer. Så hon bara, då får vi fixa en ny t-shirt snart då. Så att ja, jag skulle behöva en ny typ Peg t-shirt om. Ja, det kanske får plats med en gång till. Men inte så mycket mer än så, tror jag inte. Och sen så gick vi typ bara runt på stan lite, men allting var typ stängt. Så åt vi, och sen så gick vi och satt oss vid scenen typ. Det var så roligt för när Peg uppträdde, ni såg det här.
Men när hon uppträdde och sjöng en låt då, så här mitt i låten, så jag höll upp min skylt. Så här, ja, jag höll upp den i alla fall. Och då pekade hon på mig och typ sa, I see you there, eller någonting, I see, ja, någonting, jag kommer inte riktigt ihåg. I see you over there, Eva. Men jag hoppas att ni gillat att följa med mig idag. Det har varit roligt att vlogga idag. Så får ni höra så bra, så ses vi i nästa video. Och glöm inte bort att sprida kärlek. Hejdå!